är vi i Borgvattnets prästgård och alltså, det här huset känner vi till väldigt, väldigt väl. Yep. Och det är många som kommer hit och får uppleva sjukt spännande saker. Nu har vi huset helt för oss själva här. Jag och Niklas, det är bara vi som är här inne just nu. Och vi ska ta er med alltså, rum för rum, systematiskt arbeta genom hela huset här. Det här kommer inte bli en del. Det här kommer delas upp. Exakt, och grejen är ju här också, det är många som frågar vilket rum är det mest aktiva. Nu är det här, jag har inte öppnat upp ännu. Nej. Men vi gör ett litet test och ser vilket rum har mest aktivitet just nu. För det här har hoppat runt. Precis, innan vi öppnar, vilket är mest aktivt just nu. Och så får vi se efter säsongen hur det har gått då. Men jag tänker att vi börjar uppe. Och här bakom känner ni säkert igen, det är det blå rummet. Och det ligger när man kommer in i prästgården, upp för trappan och direkt till vänster. Vi kan bara ta lite kort vad folk har upplevt här. Och det är det, man pratar om den där pojken Walter som är här inne. Vem den där pojken Walter är, det vet vi inte riktigt. Vissa säger att han är under den här sängen. Vi hade ett event när deltagarna satt i Röda huset kom inspringandes hit. För de säger att på övervakningskamerorna som var här så såg de en liten pojke titta ut under sängen. Ja. Och vi går ju ut dit och vi tänker wow, alltså det här är ju jättespännande. Så vi springer dit och kollar igenom. Tyvärr ingen pojke som fanns på bild då. Men de var helt övertygade om vad de faktiskt såg då. Och även mediala personer säger att den här pojken är här. Han går här och så går han mot vinden. Så han rör sig här ute. Och jag har ju stått här och faktiskt varit med ett gäng när den här dörren bara smäller igen med väldig kraft. Exakt, och det är ju en tyngd framför den också. Så. Exakt, den här väger lite grann. Ja. Så att, nej, men det är som sagt, övervåningen, vinden. Det är det som har hänt att folk har hört. Vi kan väl kolla bara så ni har koll på vad den här, 5 kilo. Så jag får se, en gång till. Jag vet inte om ni ser det. Där tror jag vi ser det, 5 kilo. 5 kilo framför dörren, så att om den här ska flyttas, ja, du får flytta ganska rejält. No. Om det ska hända. Men vi kör på, vi går in och som vanligt, om ni hör någonting, ser någonting, skriv i kommentarerna. För det är det här vi gör tillsammans. Yep. Men vi går in till det blå rummet. Som sagt, det är ju den här sängen under där. Ja. Vi hade en övervakningskamera som stod i ett rum bredvid här, i gula rummet. Alltså filmade igenom den dörren. Och så såg de att någonting kröp här under. Ja. Och här inne, alltså det finns mängder med historier. Alltså den här tavlan som många tror är pojken Walter, det är det inte. Det här är en bild på Napoleons son. Den här tavlan har ju alltid varit här. Ja. Jag vet inte varför man har valt att sätta en tavla på Napoleons son här. Men den vaknar ju vissa upp att den ligger på golvet, den här tavlan, eller i sängen. Andra berättar ju när man är här och sover att man känner någon drar i sängkläderna. Att man får stå och hålla fast dem, att man ligger och verkligen krampaktigt håller tag i sängkläderna. Ja. Andra berättar hur de ser den här pojken i det här rummet. Ja. Så att det är så många historier här. Tyckte jag såg någonting bakom det precis när jag pratade om den här pojken. Det var lite... Någonting skymtade förbi. Ja. Ja, vi ser ju. Vi är själva här. Vi får se. Det kan börja hända saker på nedervåningen. Verkligen. Men det är det här som är intressant. Vi vill ju fokusera på varje rum. Ja. För det är ju så här. Om folk kommer hit och stannar över. Så har de det här rummet kanske. Och vi kan ju då redan nu då se. Är det Walter? Har vi någonting annat? Exakt. Vi vet inte. Vi får se. Nej, och det är ju så här. Vi på LaxTon har haft det här huset väldigt kort tid. Ja. Alltså det här är ju sen 1970 när det här började hamna i privat ägo. Det är ju då alltså det har eskalerat i upplevelser. Men man får inte glömma bort. Det här är det enda huset där Svenska kyrkan faktiskt har gått ut i media. Biskopen Molin 1950 och sa att det händer märkliga saker i en prästgård uppe i Jämtland och det här måste man utreda. Så att, ja, här står vi idag. Prästerna vågar inte bo här. Man fick bygga en ny prästgård långt ner i byn. Och så lämnar man den här byggnaden då. Exakt. Så att, cool historia. Många får uppleva mycket. Och får se vad som händer här ikväll då. Precis, och vi kommer ju testa diktafonen i de här rummen. Och så se vart vill det kontakta oss mest. Men vi kommer också köra andra instrument. Och se vad som kan hända. Är det något vi tänkte vi kör igång? Ja, men vi satt lite grejer. Jag tänker vi börjar. Jag tänker vi ska rikta PNB ändå. PNB vet vi förbi här. Det är så många som berättar när de är i det här rummet. Man går ut i rummet, man ställer PNB här och kontaktar Walter och så får du svar. Så jag tror vi testar det lite senare så vi kan vara i rummet ett tag. Jag tänker det. Ska vi göra så? Den där tycker jag vi sätter vid tröskeln här. Ja. Bara rakt där och så ser vi om den sticker iväg från oss. Här. Ja. Bussen, och ni vet den måste ju få ett statiskt fält runt den för att den ska kunna dra iväg. Kanske den drar. Så den får vara där. Och vi testar väl, kör lite obvious också. Ja. Ska vi ta en flux också, bara aktivera? Det kan vi göra. Se om jag backar lite grann. Jag lägger den på den här sängen då. Ja,
Lägg den på golvet där. Bara lite framför sängen. Så då. För om det är så vi behöver inte röra oss. Jag kan bara här. Jag sätter mig i den här sängen så här. Så kan vi göra. Så låter vi den that's a no-go zone som man brukar kalla det. Just här, jag sätter den här nallen här på. Nu går du kanske in i strålen, Tony. Gjorde jag. Ja. Jag ska backa undan. Jaha, vänta. Träffar den. Ja, den kanske träffar någonting annat. Jag backar på den. Backar och sätter den här istället. Provar vi så. Här har jag också. Jag har ju lite sådana här Rörelsebollar. rörelsebollar också. Men ska vi vänta, nu är det ganska mycket grejer. Vi ser vad som händer. What? Bara den tar. Walter, om det är du som gör det där, kan du göra någonting annat? Den energin. Är det du som håller på att manipulera den här nu redan vid startar den här? Walter, kan du backa undan om det är du som gör det där? Okej. Jag får utgå från att det är mail function, att det är någonting som händer med den. Vi gör så här. Vi provar lägga den på sängen istället och får se om att det blir att den tar någonting. Vi testar. Ja, nu kanske grönt har kuddarna där, men vi testar. Ja. Och det är ju så här man måste göra. Med alla verktyg man har. Är det någonting? Är det fel? Är det dittan? Om det får vi samma sak igen. Va? Det var intressant. Det där var... Okej. Men då vill jag ju bara testa. Ska jag lägga ner en gång till? Jag tycker det. Då provar vi ytterligare en gång. Och sätter ner den på sängen. Eller ner den på golvet. Och så drar vi igång den där igen. Då testar vi igen. Det är ju ganska intressant om den nu går. Det blir rött igen nu. Va? Förklara det där. Ja, det där kan jag inte förklara. Nej. Hur det blev exakt så där. Men intressant ändå. Rött innan och sen på sängen ingenting och sen ner igen på men typ samma position. Du kan ju titta, jag vet inte om la den exakt samma men hyfsat samma hela. Nej, men det är jag tror nästan på samma där på linjen. Vi ska kanske stoppa den lite längre in tidigare, men ja. Okej. Men då har vi gjort så. Vi har satt en buss som går på statiskt. Ja. Där nere på golvet. Den här går ju på att motion, någonting som går framför den. Vi hade ju det där röda som dök upp. Jag får bara säga, nu direkt jag sätter på avlyssnaren för att fick det pray for darkness. Alltså be för mörkrelse. Och varför pray? Alltså det är lite kul att vi är en prästgård. Ja. Och direkt bara be om det mörka. Rysningar direkt om man säger det. Men alltså jag vet inte. Jag vill inte ta det som negativt, förstår jag menar. Hur vill du ta det som? Ja, men alltså du förstår. Det är så, allting, alla orden som kan komma till oss kan vara så jävla negativa ibland. Men ja. det just det här ordbanken som är i det här. Det känns ju inte negativt här inne, förstår jag menar. Nej. Men ja, vi får se. Och så rymdteddy bara. Yes, så det är de 3 grejer vi har. Plus den saker jag har kommunicerat i min hand här nu. Så Walter, den lilla pojken nu som många pratar om som ska vara i det här rummet. Är du här nu? Kan du röra det blå pulserande ljuset som är nu på golvet? Sträck ut din hand. Och så rör dig i så fall. Du behöver inte vara rädd för oss. Jag heter Tony, det här är Niklas, min bror. Vi är bara här för att kommunicera med dig. Många har fått känna av det. Många har sett det. Många har verkligen förnimmit dig. Heter det så? Vad var det? Vad var det? Det var någon som sa härifrån. Kan jag säga det, innan vi ens hann börja spela in så tyckte jag att jag hörde en kvinna när vi var där på bottenvåningen. Typ som att de sa något. Jag hörde inte riktigt vad de sa, men att det kom inifrån huset. Och det är många som pratar om det, att man hör inifrån huset. Har vi någon annan som är här i det här rummet just nu? Om vi bortser från pojken Walter här. Det är en präst som brukar vara här och brukar gå här uppe. Ryser när jag säger det också. Du som brukar vara på ovanvåningen, även ner på bottenvåningen, kan du komma upp hit och röra någonting av det vi har på golvet eller som sitter i stolen? Lisa inbildning. Lisa känner jag också igen, vi har fått det tidigare här. Ja, men jag kan säga så här, jag har ju varit tidigare och tagit en promenad, så gick jag och tittade lite grann på kyrkogården här. Ja. Det ligger en Lisa där. Okej. Jag kommer inte ihåg efternamnet, jag skulle ju komma ihåg det, men det är en Lisa, för jag vet att vi har fått Lisa också. Sen har vi också fått David här. Ja, det vet jag också. Jag hittade ingenting just då med David. Nej.
Sen var många av stenarna man såg inte namnen. Men Lisa vet jag att jag såg. Ja. Om hon har någon connection hit just i prästgården, det vet jag faktiskt inte. Nej. Har vi... Mycket av den här prästgården handlar ju om Per och Märta Hedlund. Ja. Har vi Per här? Per Hedlund, är du i det här rummet nu? Märta, är du i det här rummet nu? Kan ni knacka på det här sättet? Någonting som är här just nu. Jag testar Ghost-appen. Ni har säkert sett det redan. Vi testar SLS-kameran. Och se om någonting då mappas upp. Jag räcker här. Så har vi någon här i rummet just nu som... Det lät utifrån i alla fall. Visst var det? Se om det är något som kanske kommer in här. Jag ser. Som det här är ju Niklas. Man ser inte riktigt det. Det är väldigt stark lampa just nu. Ja. Men ja, det står där. Den som ligger i sängen här. Eller under sängen. Walter, om du är där. Eller står du utanför rummet? Ingenting ännu. Pausa den. Ska jag testa en diktafon? Ja, vi prova. Vi byter lite. Jag kan stå här. Ja. Kan vi säga så här, innan vi tog över det här stället. Kommer du ihåg när jag stod här i dörröppningen? Ja. Och vi fick armen eller handen eller någonting. Just det. Och jag kände exakt innan, precis när jag kände så bara, det är något som bara säger apparaten då också, armen. Just det. Men just jag försöker kontakta om det är Walter. Men sen ska jag vrida och titta om det är någonting annat här. För det, du fick igen det här Pray for Darkness. Just det. Vad det nu är. Walter, om du är här nu, kan du komma hit och säga hej till mig? Brukar du gömma dig under den här sängen? Om du är här bredvid mig nu, kan du knacka i den här apparaten jag har i handen 3 gånger? Om det är någonting annat som är här nu bredvid mig eller i det här rummet som säger de här negativa sakerna, kan du skrika rakt i den här i så fall? Stoppar vi. Vadå knackningar? Det lät som dunk, dunk, dunk. Jag tyckte jag hörde någon så här. Kanske. Precis innan du stängde av där så var det som dunk, dunk, dunk. Det var så coolt om jag hade fått knackningar i den här. Ja, vi får lyssna. Jag kände ingenting. Okej. Ja, det. Men det är så här. Diktafonen, vi är tyst, vi spelar in det, mellan där vi ställer frågor så är det tyst. Ni har sett det förut, men det som gäller nu är ju också att ni hjälper till. Spetsa era öron, hjälp till. Hittar jag någonting som jag tycker, wow, det här är coolt, så kommer jag skriva vad jag tycker jag hör. Men hör ni någonting annat så skriv gärna det också. Kommentera på det. Så vi lyssnar. Walter, om du är här nu, kan du komma hit och säga hej till mig? Du kan ju gömma dig under den här sängen. Om du är här bredvid mig nu, kan du knacka i den här apparaten jag har i handen 3 gånger? Om det är någonting annat som är här nu bredvid mig eller i det här rummet och säger de här negativa sakerna, kan du skrika rakt i den här i så fall?
Någonting var det lät som, jag vet inte, ja, nej eller något sånt där. Men den energin nu, vi hörde din röst. Kan du göra någonting annat här? Jag fick en så här rysning efter benen som bara... Men ska vi testa, om vi tar bort bussen då, eller om vi låter bussen stå kvar och sätter vi in PMEn och så står vi utanför och tittar inåt. Men jag tycker vi låter allt vara kvar. Funkar det? Vi hör ju där, vi kommer höra den. Ja. Men vi gör så, om du går först då så får jag gå efter. Yes, nu går vi ut. Passera. Om du vrider kameran hit. Så är det att ni är i det här rummet och ni är här och ni har en PMB. Gör så, ta PMB:n, placera den här. Det brukar vara jättebra resultat på Walter där. Nu startar vi den där. Ser du då? Ja. Då kan jag ställa mig här då kanske. Yes. Så Walter, om du är där inne nu, kan du få den att spela en gång? Du har gjort det förut. Du har svarat oss flera gånger med den där. Kan du få den att börja spela? Smäll in. Bra. Knack inne. Det knackade i någonstans där inne. Jag ska backa lite grann. Det finns en buss också som är precis på golvet framför oss här. Och så på golvet, det blå pulserande ljuset, går till det, eller nallen sitter där, eller så går du förbi den här, så kommer vi spela för dig i så fall. Starta och avlöser samtidigt. Ja. Prepared, förberedd. Okej. Master. Ja, vi är redo för dig. Om du kallar dig för mästare eller vad du kallar dig för. Det mest kraftfulla som finns här. Ta och kom in här nu, in till det blå rummet. Kasta en tavla eller flytta någonting. Så om du vill höra den där melodin, du vet hur du ska göra. Du har gjort det förut. Gå bara framför den och spela lite grann. Vi kommer att lägga så många minuter till i det här rummet. Så passa på nu om det är någon här som vill kommunicera med oss. Gör någonting och gör det nu i så fall. Music säger den. Bra. Och så arms, armar. Okej. Så sträck ut, jag ska flytta lite grann till då. Jag ställer mig lite längre bort där. Så om du är där nu, sträck ut dina armar. Sätt dem på antingen på bussen eller på den här speldosan. Du vet hur det funkar. Vill du leka med något av dem så kör bara. Kan inte du ställa dig framför mellan och så tittar du hitåt. Vet du vad jag har gjort det? Om jag ställer mitt precis och med i mitten. Så vi ska komma ihåg hur vi stod i gula rummet. Med din tröja tänker jag, när jag sa arms. Dra i hans armar, kläder, plagg, slavan, kepsen, gör någonting. Om du kan det, gör det och gör det nu. Eller visa det bakom Niklas där. Så vi får se dig. Som en skugga eller som en vit skepnad. Eller som ett litet barn, ett ansikte som tittar fram. Vi har också hört talas om att vissa pratar om att det finns väsen här som är framkallade hit. Knacka Niklas på axeln där. Eller visa dig i hans ansikte så vi får se hur det ser ut. Det känns som att det laddas upp för någonting här. Men det är ju så här. Det händer ju saker i olika rum hela tiden. Och det varierar ju. Men nu har vi också lagt tid och testat. Så jag tycker det är jättehäftigt att vi får lite mindre än vad vi brukar. Att det är inte konstant heller. Exakt. Om vi backar bara lite längre bort. Okej, nu är vi inte ens nära. Är det någonting du vill göra
innan vi avslutar det här. Stäng dörren eller rör den där lilla bussen som du ser där på golvet. Den får du jättegärna röra om du vill. Och Walter, som sagt, du behöver inte vara rädd för oss. Kom hit bara. Så kommer vi märka att du är här med oss nu. Ja, Okej. det här är ju intressant. Jag menar, jag har testat. Lite grann på diktafonen. Hjälp oss där kan vi säga. Ja, det tycker jag verkligen. Och Vad hör fluxen, ni? tänker jag. Vad var det med fluxen där? Den var lite märklig i början. Ja, Där. det var jättekonstigt också. Ja. Men som sagt, hjälp oss på alla olika fronter här. Helst med diktafonerna, för det är ni jävligt bra på. Det är kul att se vad ni hör. Men det är som sagt, han var kanske sugen idag. Men det är som sagt, vi har många rum kvar. Vi ska gå igenom allting här och så ser vi. Vi ställer en fråga. Vilket rum vill ni se nu? Ja, Vilket rum önskar ni se? Skriv i kommentarerna hörni. Vad är det ni vill se? Det finns ju som sagt gula, kammaren, gråttornas rum, expeditionen och rosa rummet. Eller allrummet, vinden. Det finns massa. Så skriv vad ni vill se. så kanske den dyker upp. Men som sagt, vi testar ett nytt rum. Så får vi se vad vi får för resultat där. Och som sagt, älskar ni det vi gör? Många skriver det. Prenumerera på kanalen. Vill ni ha lite extra, bli medlem. Men vi byter nu. Det gör vi. Och så kollar vi. Tack så mycket. Tackar!